Hej, jag heter David Stjärnholm och jag är struktör. Du lyssnar på Klart, det seminära poddradioprogrammet från Stjärnholm Consulting om god struktur, att få koll på läget och mer tid över. Har du liksom jag någon gång tänkt en tanke som ja, jag skulle verkligen vilja börja arbeta på det där sättet. Alltså börja göra så där, men jag har aldrig tid till att börja med det och det är så mycket hela tiden. Kanske handlar det om att vara bättre förberedd till möten. Kanske handlar det om att använda att göra listor. Kanske om att notera vad ni kom överens om efter kundmötet. Kanske något annat. Det fina är att man kan alltid börja just nu. Och man behöver inte börja med att göra hela förändringen på en gång. Tricket kan vara att få stenen i rullning. Och då behöver man bara rucka på den lite grann så är nästa putt enklare och nästa ännu enklare. Vad för vana skulle du vilja börja tillämpa men aldrig har fått tid till? Fundera på vad som är minsta möjliga nästa steg i den riktningen. Om det handlar om att jobba med att göra listor, bestäm dig för att till exempel på en vanlig lapp skriva upp bara de saker som rör sig i huvudet på dig just nu. Om det handlar om att skriva minnesnotat efter möten, ha inte ambitionen att skriva ett helt referat utan nöj dig med att efter nästa möte skriva bara det som ni kom överens om att vem skulle göra. En mening för varje uppgift. Om den nya vanan hjälper dig så kommer du att fortsätta. Och det är mycket möjligt och rent otroligt att du efter ett tag kommer att komma av dig och sluta med det som du bestämt dig för. Och då kan det vara lätt att misströsta och ta det som ett bevis för att det inte går att förändra just ditt arbetssätt. Att du har för mycket att göra för att hinna jobba smartare, att du är hopplös. Men det fina är också att du kan börja igen och igen och igen. Misslyckas du kan du börja igen. Att börja är gratis. Allt detta är också tillämpbart på en organisation. Om du upplever att ni sitter fast i brandsläckandet och de tunga projekten så att ni inte varken har ork eller tid att sätta igång det som ni vet att ni egentligen borde, gör det enkelt. Vad är minsta lilla nästa steg i den riktning som ni vill? Försök inte trycka in en hel hög av uppgifter i ett förändringsprojekt utan sätt stenen i rullning genom att ta ett enda litet steg i rätt riktning. Om det går att stå, om ni kör fast, börja igen och igen. Och rätt som det är så har ni kommit en bit på vägen. Rätt som det är har förändringen visat resultat och rätt som det är har ni utrymme att lägga mer energi på just den förändringen. Och då har ni redan kommit en bit på väg jämfört med om ni hade väntat tills ni hade tid. Så, vad för ny vana eller nytt arbetssätt vill du börja med? Vad är det minsta lilla steg du kan ta i den riktningen? Om steget tar mindre än 2 minuter att göra, gör det nu och du har börjat. Hur gör du för att komma loss och faktiskt börja med saker? Maila till mig och berätta. Adressen är david@stjärnholm.com. Jag tar gärna del av dina erfarenheter och jag låter goda idéer berika såväl mig som andra. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.